Ja, som Johan inledde med att berätta så har jag jobbat med, ja, men med miljöinformation i samhällsbyggnadsprocessen under ett par år. Ett arbete som har varit jätteintressant och som på många sätt knyter an till frågor som jag har jobbat med under, ja, men en stor del av mitt yrkesverksamma liv. Där jag har, ja, genom åren var det inblandat en hel del frågor som rör just infrastruktur för framförallt geografisk information. Har en bakgrund där jag kommer från GIS-sidan. Men jobbar på Naturvårdsverket så jobbar vi mycket med frågor i rollen som verksamhetsarkitekt. Blev lite glad också över att se Patrik dyka upp på Lindas presentation som faktiskt är en av mina gamla klasskompisar. Så de här GIS-ingenjörerna finns lite överallt. Vi börjar där det här arbetet egentligen tog sitt avstamp. Och det var i det som drogs igång av regeringen kring att, ja, men vi ser att digitalisering är det som händer. Och man startar ett antal initiativ som man la under namnet Digitalt först. Och jag tänkte bara lite grann, vad är det egentligen så här som vi jobbar med att försöka lösa? Ja, om vi gör en liknelse med hur vi idag förväntar oss att få tillgång till elektricitet. Så el flödar ju från de som producerar det till de som konsumerar det. Och genom att det här är ett väldigt standardiserat system så vet vi precis hur vi ska ansluta till det för att få den elektricitet som vi vill ha. Och vi vet att är vi i Sverige så använder vi stickkontakter som ser ut på ett visst sätt. Och alla prylar vi jackar in kommer att funka. Om vi åker utomlands så då kan stickkontakterna se ut på alla möjliga sätt. Men genom att vi har standarder så vet vi hur vi ska jacka in det här. Och väldigt, väldigt mycket av de frågor som vi jobbar med när vi pratar digitalisering handlar ju om det här. Hur ska vi flöda informationen? Och göra det på ett sådant sätt att det bara är att jacka i och använda den. För idag så är det så att mycket av den information som vi skapar är digital från början. Men när vi ska dela den med varann så gör vi den, lite skämtsamt kallar det för digilog. Den är läsbar i datorn, men den är bara läsbar för en människa. Vi kan inte från dator till dator tolka den information som vi har. Och vi har svårt att göra någonting annat med den än att faktiskt bara läsa den. Och om vi då går vidare till miljökonsekvensbeskrivningar som vi kommer att prata om idag så är det här ett typexempel på det. Vi skapar en massa digital information, vi gör olika typer av undersökningar, vi sammanställer det i kartor, vi gör klassningar, vi gör beskrivningar. Och sen levererar vi det i ett dokument till den som, ja, till den vidare användningen. Det vi också ser, det vi har jobbat med väldigt mycket och som blev väldigt tydligt när vi började titta på hur kommer miljöinformationen in i samhällsplaneringen. Då ser vi att, ja, men, miljöinformation och miljöbedömning hänger otroligt tajt ihop med plan- och bygglagen och de processer som rör planer och program. Översiktsplaner, detaljplaner och så vidare. Och det här är en illustration som Naturvårdsverket har tagit fram. Där man lite grann visar hur de här två delarna kring miljöbedömning, där miljökonsekvensbeskrivningen då är en del i det arbetet. Och planprocessen, hur de jackar i varann. Och vi kan se att, utan för att vi ska gå in i det här i detalj, men så kan vi se att det som är grönt är det som rör miljöbedömning och miljökonsekvensbeskrivningar. Och det som är blått är det som rör planer och program. Och de här hänger ihop med varann jättetajt. Och i det arbete som, ja, men Johan pratade bland annat en del om det kring Boverkets arbete att verka för en enhetlig tillämpning av PBL i dess helhet i digital miljö. Så ser vi att, ja, men ska vi kunna få
Ska vi kunna uppnå det, så ser vi att även miljökonsekvensbeskrivningar och miljöbedömningar, de kommer att behöva uppfylla samma krav på digitalisering. För det här är något som hänger väldigt tajt ihop. Och återigen, i det här, om vi ska börja också komma till ett tankesätt där vi kan flöda information tillsammans och få information att bli tillgänglig för de här personerna som jobbar med den på ett bra sätt, så behöver vi se till att det här arbetet går hand i hand. Och det vi har gjort, det var att det startades ett initiativ inom ramen för smart miljöinformation. Där vi började titta på de här frågorna. Och det arbetet har sedan drivits vidare i samverkan under de år som vi har jobbat med det här. Jag tror det var runt 2017 eller 2018 som vi satte igång arbetet. Så vi genomförde först en verksamhetsanalys kring miljöinformation i samhällsbyggnadsprocessen. Vi såg som en av det var flera stycken slutsatser som kom ut ur det här. Men en del som vi såg här i var att det är viktigt att vi gör det möjligt att kunna hantera miljökonsekvensbeskrivningarna just som strukturerad information. Och då funderar vi lite på, hur ska vi göra det här då? Och då parallellt i det här arbetet så har Lantmäteriet arbetat fram ett informationsarkitekturramverk. Och vi såg att genom att utnyttja det och de specifikationer som man skapar där, så skulle vi kunna följa de här riktlinjerna och vi skulle kunna egentligen göra de beskrivningar som behövs för att vi ska komma i läget att vi kan hantera MKB:erna på det här sättet. Så hur gjorde vi? Första delen är att vi analyserade lagtexter utifrån och tittade på vad säger lagen att vi ska göra. Hur ser processer och informationsutbyten ut? Vi fångade upp de begrepp som man använder. Och vi började skapa begrepps- och informationsmodeller. Vi såg också att, och jag ser likheter precis med hur Nina och Bolagsverket har jobbat, att det är ju bara en del. Vi måste ju fånga upp behoven också från de som faktiskt arbetar med det här. Så vi har jobbat med workshops med myndigheter och kommuner. Och tittat på hur ser behoven ut kopplat till miljöbedömningen och miljökonsekvensbeskrivningar. Och vi har kompletterat de begrepps- och informationsmodeller som vi har tagit fram. Både då med hjälp av ytterligare texter och beskrivningar som finns, som till exempel vägledningar. Men också genom de här workshopparna som vi har genomfört då med myndigheter och kommuner. Och så har vi försökt fånga upp det här och sammanställa det. Och det finns material som man absolut kan få tillgång till. Det är bara att höra av sig till oss så delar vi mer än gärna med oss av det här. Men några av de saker som vi fångar upp när vi jobbar med behoven var till exempel behov från allmänheten att det är viktigt att man får en lättförståelig miljökonsekvensbeskrivning, att man kan förstå karta, det finns ortofoto, tydlig kartografi, att det finns en tydlig koppling till den plan som den här miljökonsekvensbeskrivningen beskriver. Att det tydligt framgår vilka vägval som har gjorts och vilka ställningstaganden som har gjorts. Och några av de slutsatser som vi kan dra här, det är ju hur viktigt det är att vi faktiskt kan, att vi kan presentera information. Och det var Linda också inne på det här, att vi måste kunna beskriva information utifrån den målgrupp som ska ta till sig den. Så att allmänheten kan förstå vad är det för någonting som vi pratar om här. Att de som kanske jobbar ur en mer teknisk aspekt eller ur miljöbedömningssidan, att de får den information som de behöver för att kunna jobba på det sätt som behövs för att vi i slutändan ska kunna ta väl underbyggda beslut. Vi ska absolut inte titta in på det här. Det är bara ett exempel på hur vi har jobbat med informationsmodeller. Och det grundarbete som vi sen gjorde har vi sammanställt till en första version av hur vi skulle kunna utbyta den här informationen. Och det här är någonting som vi hoppas kunna komma fram till en version som i alla fall är i läge att vi ska kunna utföra tester på nu under hösten. Och
Vi ska inte kika på de här rutorna heller i detalj, men det som man framförallt behöver lösa ut, det är att vi behöver komma till konsensus kring till exempel vilka bedömningsgrunder är det som vi ska använda? Vilka skalor för när vi talar om påverkan på olika områden är det som vi ska använda? För att sen kunna också strukturera information så kommer vi överens om koder och kodlistor. Och det måste ju såklart vara grundat då utifrån att vi har gemensamma begrepp så att vi kan prata om samma saker. För det vi vinner när vi strukturerar informationen och när vi gör det möjligt att ta det här textdokumentet som vi jobbar med och föra in de centrala delarna av den informationen i en strukturerad form. Ja, dels är det vi vinner från grundarbetet, att vi får ensade begrepp, att vi får ensade kodlistor, att vi får ensade skalor för bedömningar. Att vi skapar förutsättningar för att den här informationen ska bli sökbar. Men det som vi också gör, det är ju att vi möjliggör att den här informationen ska kunna utbytas via API-er. Och i det här fallet, det här är information som är tätt kopplad till samhällsbyggnadsprocessen. Så ser vi att den kommer att behöva utbytas inom infrastrukturen som Lantmäteriet nu håller på att utveckla. Och genom att vi följer det här informationsarkitekturramverket så blir det också så att våra det sätt som vi strukturerar informationsutbytena på kommer att stödja de API-er som sen ska användas. Så vi får maskinläsbar information och vi får den här möjligheten att sammankoppla planinformation och miljökonsekvensbeskrivning och att hantera all information i ett planärende digitalt. Och på detaljplansidan har man kommit väldigt långt. Där är vi nära att vara i ett faktiskt läge där vi ska utbyta den informationen digitalt och där det finns några informationsutbytesmodeller framtagna och beslutade. Och på översiktsplanesidan så pågår arbete för fullt med att även där komma i det här läget. Och då ser vi att det är jätteviktigt att även miljökonsekvensbeskrivningsinformationen kan hanteras på samma sätt. Sen får vi också en hel rad vinster i att vi får information som är harmoniserad och som vi kan sammanställa, till exempel kommun eller länsvis, som blir möjlig att analysera. Det är jättesvårt att göra en analys idag baserat på information som finns in i ett dokument. Medan när vi strukturerar informationen och får den digital så får vi helt andra möjligheter. Vi ser också att till exempel att kunna följa upp kumulativa effekter blir mycket lättare. Och vi får också nya möjligheter kopplat till hur vi presenterar informationen och hur vi kan göra den målgruppsanpassad. Och jag har också några små såna här länkar som jag tänkte dela med mig av. Vi har inte tid att titta på de här nu, men jag tänker att det är fredag och kanske till fredags eftermiddag så kan det vara läge att få kika på lite film. Men det här är, tycker jag, roliga exempel på hur morgondagens miljökonsekvensbeskrivning skulle kunna se ut. Och även här använder man sig lite grann av teknik, ungefär som den som Linda visade med såna här story maps. Och ja, men lite som jag sa, att nästa steg för oss nu det är att försöka komma i läge där vi kan färdigställa den här informationsutbytesmodellen. Och vi samarbetar med Boverket, Länsstyrelsen, Lantmäteriet, Trafikverket, HaV, Sveriges kommuner och regioner med flera. Och att sen kommer vi utföra tester av den här. Jag kan ju se att det finns ju en rad ytterligare digitaliseringsarbeten som är väldigt nära kopplade till det vi just har pratat om. Där vi också skulle behöva jobba vidare. En del är att jag tror att det finns mycket att vinna på om vi skulle kunna även strukturera informationen i våra vägledningar. Det vi också ser är att planeringsunderlagen, det som ligger till underlag för att vi ska kunna ta fram våra planer eller för att vi ska kunna ta fram
och göra miljöbedömningen och miljökonsekvensbeskrivningar är att de planeringsunderlagen behöver också finnas digitalt. Och Naturvårdsverket arbetar för fullt nu med två stycken pågående arbeten kring friluftslivsvärden och kring naturvärdesinventeringar. Och när det gäller naturvärdesinventeringar så är vi inblandade i ett standardiseringsarbete som drivs av SIS. Men sen också att det finns stora möjligheter kring att vi kanske skulle kunna komma längre och skapa faktiskt, får vi informationen digital så skulle vi kunna skapa tydligare kopplingar mellan vägledning och planeringsunderlag som jag också tror skulle underlätta mycket för de som arbetar i det praktiska. Ja, och är det så att någon skulle vara intresserad av att och delta i arbetet eller vill ta del av det material som vi har tagit fram så är det bara att kontakta mig eller kontakta Johan. Och med det säger jag tack så mycket. Tack så jättemycket, Anna. Molnlösningar var det, om jag börjar titta lite i chatten. Vad tänkte du kring det? Frågar du mig nu? Nej, nu, det är till Anna jag tänker. Jag behöver nog lite hjälp kanske från den som ställde frågan. Vad man tänkte på. Ja, jag undrade vad kumulativa du använde det. Vad är det för någonting? Ja. Då svarade Johan att det var successivt adderande. Men innan han svarade så tänkte jag, är det några molnlösningar som gör att alla kommer åt det och sådana här saker? Nej, det här var mera utifrån det är egentligen en skillnad i hur vi hanterar informationen i miljökonsekvensbeskrivningen framöver. Och en viktig del är att man utvärderar om vi har en effekt av, säg att vi till exempel har en motorväg på ett ställe. Och så sen så planerar man att bygga ett nytt industriområde. Och då kan man få effekter som där industriområdets kanske utsläpp tillsammans med motorvägens utsläpp skapar ytterligare problem för de här två addera till varann. Jag vet inte om det är ett superbra exempel. Men det var jättebra förtydligande. Tusen tack. Ja. Men jag funderar, Anna, på du beskriver ju här att miljökonsekvensbeskrivningen är ju en värld någonstans och sen har vi detaljplaner som är ett annat informationsobjekt. Men vad är det som krävs för att vi ska kunna göra de här kopplingarna mellan olika typer av informationsobjekt? Ja, till att börja med så är det ju att vi hanterar informationen, digitalt. Det är ju en av grundförutsättningarna. Och sen handlar det också om att vi måste ju såklart samarbeta mellan varann. Men då handlar det egentligen bara om det finns tekniska lösningar för hur man väljer att knyta samman informationen från detaljplanen med miljökonsekvensbeskrivningen. Sen är det också viktigt att man har ett nationellt samarbete så att man även där är eniga i hur man beskriver olika saker. Så ett sådant exempel där det är viktigt att man samarbetar för att det här ska bli en enhet är att när du till exempel tar fram en översiktsplan så vill man knyta till planen vilka underlag man har använt, vilka sådana här planeringsunderlag. Vi har använt skyddad natur från Naturvårdsverket och så vidare. Och på samma sätt när jag tar fram en miljökonsekvensbeskrivning vill jag tala om vilka underlag har jag använt när jag har tagit fram den här miljökonsekvensbeskrivningen. Och då är det viktigt att vi har beskrivit det här på samma sätt för båda, i båda fallen. För att få information som kan användas tillsammans på ett bra sätt. Och att det också blir lätt för konsumenterna att förstå. Det här gör ju, nu driver vi ju den här frågan på Naturvårdsverket. Vad heter det? Lite på frivillig basis någonstans. Vad är det då som skulle göra att vi får genomslag för det här? Vad är det som gör att det här kommer tillämpas?
Eller vad krävs för att det ska tillämpas? Jag tänker att Nina pratade ju om en hel del bra... Jag tycker man kan dra paralleller till hur man har jobbat kring att få till de här digitala årsredovisningarna. Att det gäller ju, tror jag, för oss att kunna visa på att det här, vad blir nyttorna med det här? Så att det finns en vilja i att vilja göra det. Sen kan det också vara så att, att vi behöver titta på hur att det även behöver regleras att man måste göra så här. Men jag tror att en väldigt bra väg framåt är ju faktiskt att kunna visa på nyttan med att vi hanterar informationen digitalt. Ja. Här en kommentar om det har det varit svårt att få gehör för varför det är bra med strukturerad information. Det är ju en grundinsats som är lite tung i början. Ja, men jag ska inte säga att det har varit ett stort motstånd. För det är, men det finns såklart. Det finns de som uttrycker oro för att det ska bli mycket extra arbete. Så vi har ett ansvar där i att dels se till att vi inte gör saker onödigt krångliga. Men också att förklara nyttan med varför vi ska göra så här. Och att det i slutändan ska leda till att det blir effektivare, inte mer jobb. Men just initialt så kan det ju vara det. Jag tror också att, precis som Bolagsverket säger, att man har samarbetat med programvaruleverantörerna. Så gäller det även här att vi är duktiga på att beskriva för dem vad är det för någonting som vi gör, vad är det för någonting som kommer att komma. Så att kommunerna och andra som jobbar med planer. Vi pratar ju även miljökonsulterna som tar fram till exempel miljökonsekvensbeskrivningarna. Att man kan få bra programstöd i det här. Okej. Sen får vi en kommentar att det är viktigt att kunna bryta upp till exempel en MKB så att innehållet, begreppen kan hanteras i olika verksamheter. Ja, det är klokt.